Ett boningshus på en gård i Anderslöv har totalförstörts i en brand under natten. Polisen utreder nu om det kan röra sig om ett brott och kommer så snart det går att spärra av och genomföra en teknisk undersökning. De boende lyckades ta sig ut ur den övertända bostaden. För 2 år sedan brann en annan byggnad på gården i en anlagd brand. Under natten har också en bil i Anderslöv brunnit i vad som misstänks vara en anlagd brand.